Det finns någonting som outperform face masks i USA. Så köpte folk och hamstrade det. Men det fanns ju någonting som de hamstrade ännu mer, och det var ju Oatly då. Hallå allihopa och välkomna till Loungepodden. Superkul att ni lyssnar. Tajmaskafari heter jag och vi är tillbaka efter en vecka då vi hade ett reprisavsnitt med fantastiska Henrik Fexeus. Varför jag tog en liten reprisvecka, det är för att vi förra veckan inte hade ledigt nödvändigtvis, utan spelade in 3 avsnitt som faktiskt allihopa kommer släppas den här veckan. Corona-specialserien skulle man kunna säga. Och då är det ju så att vi har några riktigt fantastiska gäster som har varit med i Loungepodden, som till vardags är bosatta utomlands, och de är så fina så att de ville ställa upp. Så att det här blev 3 stycken samtal med 3 olika personer från 3 olika delar av världen. Deras perspektiv från att när allting bröt ut, hur det har påverkat dem på ett personligt plan, på ett affärsmässigt plan, men också hur de ser på hanteringen både i sina länder men också i Sverige. Så det kommer vara en lite annorlunda ljudkvalitet än vad ni är vana vid, men det blev ändå riktigt, riktigt bra ljud och riktigt, riktigt bra snack. Första gästen, det avsnittet som ni ska få höra på här nu, är med Rickard Öste, grundaren av Oatly, och han är till vardags bosatt i Hongkong och Kina-området. Riktigt, riktigt intressant. Avsnittet som kommer ut redan imorgon onsdag är med Maria Pettersson. Hon är pilot och influencer. Hon heter Pilot Maria på alla sociala medier, på Instagram, Facebook, YouTube och överallt. Hon är till vardags bosatt i London. Hon sitter i karantän där. Och det tredje avsnittet som kommer ut på torsdag är med stylisten Jonas Hallberg. Han sitter i karantän i Mexiko. Så som ni hör så blev det riktigt, riktigt intressant. Och vi åker hela vägen från öst till väst för att höra om perspektivet och hur de har det och sådär. Vi börjar med samtalet idag. Det är Rickard Öste, grundaren av Oatly. Han började med havremjölken för över 20 år sedan. Jag tror det var närmare 30 år sedan. Vi hade ett samtal med honom för över ett år sedan i Loungepodden. Är ni intresserade av det avsnittet som var riktigt, riktigt uppskattat, så länkar jag till det i det här poddavsnittet så ni kan gå in där och bara klicka er in på det avsnittet. Så sent som i februari så var han på en fest med Oatly i Shanghai, som bara ligger några mil från epicentret Wuhan där viruset bröt ut. Därifrån var han tvungen att lämna till Sverige, och efter det så har han inte kunnat åka tillbaka. Och han sitter i självvald karantän i Lund, därifrån han spelar in det här samtalet. Och han berättar om hela den erfarenheten, från att allting bröt ut där borta i Kina, vad som skedde från början till idag och hur han ser på framtiden, hur han jämför Sveriges åtgärder gentemot Hongkong och Kinas. Och hans fru är kinesiska, så de följer ju Kinas utveckling väldigt, väldigt nära. Så det var jätteintressant att få hans perspektiv på hela den här resan. Och så berättar han mot mitten av det här samtalet en riktigt, riktigt intressant grej, hur Oatly har påverkats av den här pandemin. Både intressant och lite kul. Så hoppas ni tycker om det här samtalet. Kom ihåg att det kommer ut nytt imorgon redan, så tryck på den där prenumerera-knappen. Nu kickar vi igång det här samtalet med Rickard Öste, grundare Oatly. Hur är läget? Bra, får man säga. Det är trots omständigheterna. Alla, du och alla dina mår bra, har jag förstått. Ja, jo, det gör vi. Vi följer ju reglerna, kan man väl säga, ganska strikt. Håller avstånd, jobbar hemifrån, undviker folkmassor. Vad innebär hemifrån nu för tiden? Ja, nu sitter jag i Lund. Kan ju faktiskt inte åka till Asien, vilket jag hade gjort nog om det inte hade varit corona. Och här i Lund sitter jag hemma och jobbar i huset. Kan börja tidigt på morgonen, slipper transporten till jobbet och tillbaka. Ja. Mycket Zoom-möten, misstänker jag, eller? Ja, det är det. Det är det. Men hur många timmars skillnad är det från Hongkong där du vanligtvis bor, va? Ja, det är 6 timmars skillnad vid den här tiden på året. I princip vaknar jag fortfarande tidigt på morgonen, och med kroppskänslan att det är lite senare på dagen. Och den där rytmen har jag kvar. Så att,
Du, tack för att du ville vara med. Det här ska bli spännande att höra. För det första så är jag glad såklart att du mår bra och så. Du bor ju som sagt vanligtvis i närheten av epicentret där allting bröt ut. Jag ser där, men ja. Vi har ju haft några gäster som är till vardags bor utomlands. Så det här ska bli intressant att höra liksom hur ni har haft och sådär. Sen är det ju intressant att höra hur det har gått för Oatly sen vi snackades vid senast i, jag tror det var september förra året. Ja. Jag vet inte om du såg det direkt efter att du lämnade det där. Dels så, det här visste ju inte jag om. Den veckan när avsnittet kom ut, jag tror du var här i en vecka va, så spelade vi in det och så släppte jag det veckan efter. Ja, stämmer det. Då var det ju, ni gjorde ju världens marknadskampanj och tog över hela T-centralen och Göteborg och överallt stod det ju Oatly överallt. I samband med att det avsnittet kom ut och jag vet inte om du läste det. Det blev ju första sidan nyheter på Aftonbladet där. Jo, jag har sett den. Och det var det här med Arla och yes. För de som inte har lyssnat på det avsnittet för övrigt, gå in och lyssna på det. Jag tror det var september 2019 som det avsnittet kom ut. Men då sa Rickard då att Oatlys marknadschef tror jag var, va? Som fick komma ner till Lund och smaka på en havremjölk för 20 år sedan ungefär. Arlas marknadschef, inte Oatlys. Arlas, ja precis. Oatly fanns ju inte ens då som varumärke va? Och fick smaka på det och spottade ut och ville inte kännas vidare eller köpa in det eller någonting och det snappade Aftonbladet upp. Mm. Har ni bråkat något mer med mjölkindustrin sen senast? Ja, det är väl... Det är väl lite småsurt kan man säga. Även om jag inte är involverad eller känner mig träffad direkt av det, så klart vi fortsätter ju vår marknadsföring och Arla kör på som tidigare kan man väl säga. Men du, som sagt, om vi spolar tillbaka tiden, du bor ju till vardags i Hongkong. När börjar du höra först därifrån att viruset och coronan bröt ut och det skulle påverka? Ja, vi hörde det. Jag var faktiskt på ett... Oatly hade kinesisk vårfest den 15 januari i Shanghai och där var jag med. Då visste ingen någonting. Ungefär en vecka senare så blev det, vill jag minnas, blev det allmänt känt i Kina. Och sen stängde de av Wuhan då strax därefter. Så det var ganska nära. Var ni i Shanghai då? Eller? Ja, när du var i Shanghai då. Hur nära är det till Wuhan? Vad kan det vara? 100 mil? 70 mil? Någonting sånt där, gissar jag. Vi hade ju medarbetare från de regionerna också. Jag tror att det blev ett par som blev sjuka senare. Men i alla fall så lämnade jag då innan ens visste att det var på G. Så den 16 januari så var vi tillbaka i Hongkong. Och sen skulle jag i alla fall åka till Sverige ungefär en vecka senare. Vilket jag gjorde. Men sen har jag alltså inte kunnat åka tillbaka. Därifrån gick det ju rätt fort. När var det du kom till Sverige, sa du? Ja, det måste ha varit någon runt den 20 någonting. 23, 24 kan det ha varit. Januari. Då hade det väl hunnit bli riktigt illa i Kina då? Ja, i Kina hade man då stängt ner så att säga Wuhan, vill jag minnas, någon runt om dagarna och förklarade att pandemi är på gång i alla fall i Kina då. Vad innebar alltså stänga ner helt och hållet? Härifrån såg man ju tv-bilder och så. Jag hade Johan Giesecke i studion här och pratade om liksom hela epidemin som han också noterade började... Att man såg spår av det redan i oktober förra året som har kommit fram nu. Då. Men vi såg ju bilder från Kina om liksom hur de sprayade desinfektionsmedel i luften och på marken och stängde in folk och sådär. Men alltså, stängde de in hela staden och hade militär runt omkring det? Eller hur? Jag vet inte ärligt talat, vi var ju aldrig där. Men, och det nyhetsflödet var ju begränsat ändå måste man säga kring de förhållandena. Men eftersom min fru är kinesiska så fick jag ju ändå en del information via kanaler som var möjliga. Och det var helt klart tuffa tag där. Man ville verkligen stoppa spridningen, det är min uppfattning. Med medel som var acceptabla för dem i Kina, om man säger så. Men då var ju vi i Hongkong och intressant nog i Hongkong har man ju, om man säger, en tradition av att beväpna sig så att säga inför epidemier i varje fall. Från både MERS och SARS drabbade ju Hongkong. Så de har ju en tradition av munskydd exempelvis. Så vi hade munskydd i Hongkong. Jag åkte ju ofta då
till jobbet, alltså Science Park där vi var från, där vi bodde. Det var en resa på 20 minuter med tunnelbanan i Hongkong åt båda hållen varje dag. Oftast knökfull med folk. Och alltid hade folk redan då, om de var förkylda så tog man på sig masken. Vilket jag funderar på om inte det är en väldigt viktig komponent. Hongkong är väl det landet som, vad jag har sett, som var mest ute med och redan från början hade munskydd. Jag vet att i Sverige så anser man ju inte det var särskilt effektivt. Men man kan inte komma ifrån att Hongkong bara har 4 döda nu. 4 döda, och de är ju egentligen bara några stenkast ifrån epicenter som det heter. Hur kan det komma sig? Johan som var här då som nämnde att de har väl tagit till, som du var inne på lite grann också, drastiska åtgärder som inte kanske är så acceptabla i typ Sverige och USA och andra länder här till väst liksom. Men jag tror inte Hongkong var så drastiska. Man har kunnat gå på restaurang. Skolorna stängde ner förstås, men våra kompisar i Hongkong har kunnat gå ut och äta med vissa restriktioner, 4 per bord, och sen har man satt upp plastskydd och så vidare som man nu också har kommit fram med. Ser man ju i Sverige i livsmedelsbutiker och andra affärer så har de det. Men det har man också, hade man då i Hongkong, eller har nu i varje fall, inte så länge blir kvar där. Okay. Men de hade ju restriktioner, men jag har inte uppfattat dem som extremt strikta. Jag samarbetar ju med forskare och har ofta videokonferenser med Hongkong. De har ju fortsatt att jobba hela tiden. Bilder från Hongkong visar att alla har ansiktsmasker, men att man är ute och rör sig. Det gör man. Okej. Okay. Man går ute på, det är mer folk i Hongkong än ever som ger sig ut och på trekking, som ju, det finns mycket av i Hongkong. Så de har kunnat leva ett rätt, så vad jag kan förstå, öppet liv. Och ändå hållit nere den där. Jag skulle satsa en slant på att ansiktsmasker är viktigare än man har. Men man säger, i alla fall i Sverige. Det skulle inte förvåna mig om det visar sig vara på det viset. Är det där intressant? Det visste inte jag. Jag visste inte om att Hongkong var så annorlunda heller jämfört med resten av Kina. Men stämmer det? Din fru har ju bättre koll på det där och ni pratar säkert. Men stämmer det att åtgärderna har varit ganska hårda i övriga Kina, eller? Ja, jag tror att i Wuhan var det ju helt stängt. Ingen fick komma in eller ut. När det gäller Hongkong så har ju folk kunnat flyga in. Det har varit väldigt reducerade flygantal förstås, men det har hela tiden, och det har ju flugit in folk, Hongkong-kineser som vill återvända då från Europa exempelvis. Och det har ju fört med sig att de har fått in en del coronafall den vägen. Och som totalt sett uppåt 1000 då. Men det är alltså importerade fall som man säger. Så har man kontrollerat dem uppenbarligen noga vid ankomst och kunnat sätta dem i karantän 14 dagar. Så skulle jag åka tillbaka till Hongkong nu så skulle de sätta mig i karantän 14 dagar. Vilket är inte mycket värre än vad jag gör nu så att säga, frivilligt ändå. Men de har rutiner, att de är organiserade. Och folk har varit med om liknande förr och sätter på sig ansiktsmaskarna, följer reglerna. Uppenbarligen så är det framgångsrikt. Intressant att höra, det här är ny information för mig. Men jag visste om att de fick verkligen koll på det där och att det är, som du säger, bara importerade fall nu för tiden. Det låter too good to be true, men tydligen är det ju så. Liksom. Ja, det tror jag. Eftersom att det här liksom viruset bröt ut redan under hösten, som de flesta experter säger nu. Ni märkte ingenting alls och det var inga rapporteringar eller någonting på det då? Eller? Nej, ingen rapportering. Och även där i januari och februari så var det väldigt få rapporter om vad som skedde. Ja, alltså jag kan inte minnas att det talades om det före jag åkte till Shanghai. Men sen gick det ju relativt fort när det väl kom ut så att säga. Det var ju andra halvan i slutet av andra halvan av januari var det förstås. Jag har fan med att vi hörde rapporter om det redan i december här, alltså att det hände saker och ting i Kina. Ja, det började ju då, det kan ha varit en sak notiser om det kan jag föreställa mig, men det var inget som drabbade
headlines så att säga, så att det blev en allmän kunskap om det. Du åkte hit för att du ändå skulle hit, men familjen då, har du, var, din fru var kinesiska, hon, var hon kvar där då eller? Nej, hon kom lite senare i mitten, hon jobbar ju också i vårt företag i Kina, så att hon kom som planerat till Sverige i mitten av februari. Och då hade det börjat, så då var det ju klart att det var klokt att inte åka tillbaka, för då var det inte tydligt vad som skulle hända kan man säga i Kina, så då stannade hon här. Och sen kom ju det ju till Europa i slutet på februari som bekant. Men känns det skönt att vara här under den här tiden i alla fall? Eller? Ja, fast ibland har jag undrat om inte jag skulle vara säkrare i Hongkong än här. Jag är ju ändå i riskzonen. Hur gammal är du? Över 70, 71 är jag faktiskt till och med. Och jag har väl någon liten riskfaktor. Så att man kan undra om det kanske hade varit klokare att vara i Hongkong just nu faktiskt. Men hur gör ni nu? Sitter ni hemma mestadels eller? Ja, det gör vi. Dels så har jag ju barn och andra. Dels så min fru går och handlar. Hon är ju yngre. Mina barn kommer hem till mig med mat då och då och kakor. Så att jag har det jag behöver. Förebilder, hela familjen där. Kommer de hem med Oatly-mjölk också? Ja, absolut. Det har jag varje morgon. Havremjölk med fibrer, eller havredryck med fiber, som det kanske ska kallas. Lifetime supply. Ja, men det är ju inga problem att laga mat hemma. Det har vi gjort ofta och länge, så att det inte är konstigt. Och sen har jag ju en del möten utomhus ibland. Jag sätter på mig ansiktsmask. Folk tittar lite undrande på mig i Sverige när jag har den på. Och sen har jag möten lite grann då och då när det nästan är nödvändigt. Ibland kan man inte klara allting på Zoom utan behöver lite bredare kontakt om man säger så. Eller... Visst har du en bror i USA också va? Ja, det stämmer bra. Ja. Han bor i Kalifornien, San Francisco. De har ju också haft ganska tuffa restriktioner va? Ja, det stämmer. Tuffare än vad vi har. Ja, han härdar ut, men han ser till att fylla tiden ändå. Jag menar, fortfarande är det fler arbetsuppgifter än tid, vill jag påstå, rent allmänt. Så att... ja, men känner du att du blir mer effektiv eller mindre effektiv nu när du jobbar hemifrån? Ja, det är en intressant fråga faktiskt. Det har jag funderat lite grann på. Det är klart att jag kan ju... Man sparar tid i alla fall och ta sig någonstans. Man behöver inte... Det tar väl 40 minuter från... hemifrån till nästan varje arbetsplats om man inräknar kaffet och småpratet innan man är på skrivbordet eller vid skrivbordet. Så. På kvällen när man tar sig hem så är det väl liknande tid för de flesta. Det kan väl vara mellan 3/4 och en timme innan man lämnar skrivbordet på jobbet till man är hemma. Den tiden har man ju tillgänglig då helt plötsligt. Sen är det då begränsningarna i själva kommunikationsverktygen om man så säger. Telefon, det blir mycket mer telefon vilket funkar ganska bra. Zoom-möten funkar bra. Sen har jag ständiga problem med Microsoft Teams av någon anledning. Funkar mindre bra. Så jag har mina favoriter där bland verktygen. Vilken var favoriten då? Zoom måste jag säga. Levererar bättre i alla fall. Men om vi, alltså när tror du att ni skulle kunna återvända till, för jag misstänker att du vill tillbaka till Hongkong eller? Ja, alltså jag har ju, nu har jag ju uppdrag som rör, man kan väl säga flera ställen i världen. Så jag skulle behöva röra mig rätt mycket till Hongkong men också kanske till andra delar av Asien och till även andra delar av Europa och USA. Inget av det är ju möjligt nu. Där om någonstans så ser man ju problemet. Man kan liksom inte ha särskilt många effektiva Zoom-möten med någon man inte känner som man ska etablera kontakt med och så vidare. Det blir lite svårt. Så där brister det i tekniken. Det ser ut som att det här kan hålla på ett. Alltså ja. I alla fall att kunna flyga till flera olika ställen under ett och samma år. Alltså det, vi kanske snackar ett år eller två år fram liksom. Håller ni på att fundera på, eller håller du på att fundera på hur det går att ställa om och så? Jag tror att man alla hoppas ju att det ska bli mer eller mindre normalt igen. Men det är klart, man måste ha väl någon sorts beredskap på att det kan bli långvarigt. Men då blir det långvarigt men inte permanent så att säga. Så jag tror fortfarande att back to basics eller normal är möjligt mer eller mindre. Man kanske har med sig vissa erfarenheter, det tror jag. Vi har blivit rejält omskakade
i själen och så. Men vi är också rätt bra på att glömma. Mm. Fast det tar kanske lite längre tid än vanligt. Jag tror att man kan ha nytta av rutiner, framförallt inom sjukvård, beredskap och så vidare. Där tror jag det finns lektioner som gör att vi nästa gång det här händer så är vi bättre förberedda. Det tror jag är viktigt. Och då kanske vi kan slippa en del av de problem vi har haft fått nu. Mm. Nu alltså, sitter du precis som oss andra egentligen bara och tar dag för dag, eller har du någon plan på om inte det här går över till typ augusti, då måste jag ändå tillbaka till Hongkong eller? Jag har beredskap för olika alternativ, men jag har inte bestämt mig för att någon av dem ska få vara en plan, om man säger så, därför att det känns oförutsägbart för mycket. Men jag kommer att behöva göra någonting om jag inte har, om vi inte får flyga fritt, då måste jag kanske tänka om på arbetssidan mer fundamentalt. Men vad innebär det? Jag vet inte exakt, och det är ett problem som jag får lösa om det uppstår, skulle jag vilja säga. Det finns allt för många problem där ute som skulle kunna hända för att man ska ha tid att tänka på dem allihopa och ha en plan för det. Jag håller min huvudriktning i arbetet då, vilket är för närvarande att bygga upp långsiktig forskning för Oakley på flera ställen i världen tillsammans med världsledande akademiska institutioner. Det är så vi tänker bygga upp det. Och det som du kan förstå är lite svårare då om man inte kan träffa folk riktigt ordentligt. Forskning är ju faktiskt egentligen en väldigt kollektiv verksamhet. Man jobbar med en liten pusselbit och vill gärna se hur de andra jobbar med sina pusselbitar för att se att det går ihop. Det är lite svårare nu, även om man som forskare är van och sitt jobba själv i viss mening. Det var en fin grej du sa där i förbifarten. Det finns alldeles för många problem för att kunna fokusera på alla dem så, och ja, hålla sig till dag till dag. Liksom. Mm. Följer du hela, liksom, är du och lyssnar klockan 2 varje dag när Folkhälsomyndigheten pratar och sådär? Inte varje dag, men rätt ofta. Och framförallt min fru följer ju det noggrant och läser allt om det och så vidare. Både i Sverige och Kina, eller? Ja, så att hon är expert på det, vill jag påstå. Ja. Vad har du för uppfattning om hur du har skötts här i Sverige då? Ja, alltså jag, efter att ha bott och levt i Hongkong, där man som sagt har en annan filosofi, så tycker jag nog att det verkar äventyrligt i Sverige. Vi är väl snart uppe i 4 000 döda. Våra grannar har betydligt mycket lägre. Det kan man inte komma ifrån. Det känns som om det framställs som om det är någonting nödvändigt. Och att man kan välja olika vägar. Den ena innebär många dödsfall nu och den andra inte då. Men kanske utsträckt över tiden lika många då. Å andra sidan så kanske vi kan hitta vaccin lite snabbare. Vi kanske kan hitta olika bromsmediciner. Och då hade det kanske varit värt att försöka anstränga sig att få så lite smitta som möjligt istället för att söka på ett eller annat sätt, hoppas på att flockimmuniteten ska fixa det hela. Så jag vet inte, jag är tveksam till att de gör rätt i Sverige. Frågan är då, att stänga ner skadar ju ekonomin, men nu öppnar de ju upp allihopa. Hur mycket har vi vunnit ekonomiskt på att inte stänga ner ordentligt i 2 månader och sen öppna som de andra, kan man undra. Helt klart en legitim fråga, men hur skulle du säga alternativet skulle vara då? Jag vet inte, jag tror att om man kanske hade gjort som Norge och Danmark och Finland, alltså skärpt specifik vilka delar då till exempel? Nej. Alltså, dessutom har man ju uppenbarligen missat åldringsvården och så. Det kan ju hända att det är ett specifikt svenskt problem och att det är därför som vi har så höga dödstal. Men i så fall så kanske man inte hade kunnat vinna så mycket. Men det vet man ju inte. Man kunde ju ha låtit bli att chansa på att försöka ta reda på det genom att inte stänga. Istället följa de andra som då stängde ner mycket fortare. Men återigen, jag har för lite kunskap om det för att verkligen våga försvara någon viss uppfattning. Det har vi nog alla, men det
Åsikterna är ändå viktiga att höra på. Men har du tänkt, du var inne lite grann på ålders, liksom att man riskerar lite mer och ser det här som en nödvändighet att man ska ha öppet. Jag har börjat tänka lite grann på sen det här började, liksom hur lite ålderismen som finns i samhället. Sådär. Alltså om det skulle vara 20-25-åringar, 4000 som har dött. Liksom. Jag undrar om det skulle vara så att man inte skulle vara mycket, mycket hårdare då. Med nedstängningar och så. Mm. Men det är någonting med att riskgruppen är 80 plus egentligen som det är, och kanske till och med något äldre än så. Det tas lite för lätt på ibland när jag hör det i debatter, lite som att så här, ja, men det är naturligt liksom. Har du reflekterat någonting kring det? Absolut, jag har funderat i liknande banor, definitivt. Till exempel i Kina så tror jag man har, i alla fall på många ställen, en närmare relation kanske, eller en viktigare relation i praktiken kanske med sin äldre generation, om man säger så. Det gör väl att man blir mer upprörd även om en äldre person dör. Och i alla fall har jag aldrig hört min fru säga att han var så gammal, han skulle ju ändå dö. Liksom det, utan har man liv så ska man försöka hålla det vid liv ungefär. Va? Eller det är fråga om liv och död snarare än liksom gammal och ung. Och, det. Och livet är värt att anstränga sig för. Det är ju det vi gör. Jag hörde någon av de här epidemiologerna säga att man ska inte räkna antalet döda. Tänker man på det låter ju nästan absurt i mina öron faktiskt. Det ska man göra och försöka se till att folk lever så länge som möjligt. Det tror jag är rätt. Så jag tycker inte att åldrandet är liksom en förmildrande omständighet i planeringen. Även om jag inser praktiskt att gör man prioriteringar så måste man ju någonstans försöka ha någon sorts rationell approach. Och det är klart, är det färre år kvar som är möjliga i livet så är väl det, kan det väga in i valsituation. Och det tror jag till och med en åldrad person kan hålla med om utan problem. Åtminstone så kanske man skulle fråga dem åldringar om de tycker det är okej. Mm. Ja, men de skulle dö ändå. Jag har till och med hört det liksom i nyhetsrapporter och så. Inte från nyhetsankare såklart, men från väldigt högt ansedda liksom politiker och sådär. Det är ju saker som kommer fram i sådana här typer av pandemier och situationer där saker och ting sätts på sin spets då man börjar tänka lite grann mer på de moraliska, etiska och filosofiska frågorna och hur samhället är uppbyggt och så. Sen hade jag en ekonomiprofessor i loungen och spelade in, jag tror det avsnittet faktiskt kommer komma ut efter det här avsnittet, men John Hassler, han är professor inom ekonomi och sådär, och vi pratade lite grann om hur värde sätts på liv i alla hela världen egentligen, för det i slutändan så försäkringsbolag och sånt där sätter ju till slut en summa på liv och så, men att det finns beräkningar i Sverige där man räknar på kvalitativa år kvar att leva. Det låter lite obehagligt. Men det är också lite så här, vi bor ju i ett kollektivistiskt samhälle här i Sverige och det finns ju många fina grejer med det kollektivistiska liksom tanken och så. Men när sånt här händer så märker man så här, okej, den här delen av det kollektivistiska, att då de som är i farten och de som bidrar till BNP och då så på indirekt då beräknas vara mer värda på något konstigt sätt. Även om inte det är någon politiker som säger det rakt ut, men man märker ju det på hur tankegångarna går och vad man väljer att göra för aktioner och sådär. Det är mycket som pockar på uppmärksamheten, om man säger så. Men just så har jag kanske inte funderat så mycket på det, men jag inser ju den synen. Och det är någonting som provoceras nu, kan man säga, de frågeställningarna, speciellt i Sverige. Och det blir liksom existentiella frågor som flyter upp och blir talbara, och det kanske är bra faktiskt. Vad lever vi för och vad är samhällets uppgift och så, egentligen och så vidare. Du var inne på lite att det var lite mer familjeinriktat i Kina och sådär. Är det andra stora skillnader som du märker som påverkar dels i hur man kanske tar beslut? Så småningom har jag sett hos min fru att det finns nog, och hennes släktingar och vänner i Kina, att det finns lite skillnader i grundsynen på tillvaron. Den saken är klar. Och det kanske inte alltid är lätt att sätta fingret på vad det är, men jag tror att en sak är nog respekten för äldre. Det finns det där borta. Ofta är det ju ledarna i Kina, ofta rätt gamla som du kanske vet. Även om man har sin pensionsålder där också, så har man
uppenbarligen kvar respekten för äldre. De har ju också en, i Kina i varje fall, en uppgift att hjälpa till att ta hand om barnen. Så alltså två generationer mellan barn och uppfoster är det nästan ibland i Kina. Så farmor och farfar tar hand om barnbarnen medan båda föräldrarna jobbar för att få ihop det. Och det verkar som om det fungerar ofta rätt så bra. Jag tror att det har att göra med att ingen tycker det är konstigt och så eller något. Och det, i det läget så är det kanske inte så enkelt att bara säga att farfar och farmor kan vi offra och för de andra eller någonting sånt där. Men det kan jag tänka mig. Men hur är rapporterna nu i Kina då? Alltså din fru som följer där nära. Det verkar som de har, det blåsar upp lite grann här och där. Men de har väl bättre koll överallt och är beredda på det. Så att jag tror att kanske kan de hålla det stången i någon mening. Man har munskydd rätt många ställen uppenbarligen. Och man får resa mellan provinserna. I varje fall om man har affärsresor i varje fall. Inte så mycket till släktingar. Det är jag osäker på. Det kanske också olika mellan olika provinser. Men det är nedstängt förstås. Och man kan inte flyga dit hur som helst och så. Men även de som andra tittar på att öppna upp för naturligtvis försöka få igång tillvaron ändå. Jag skulle tippa att det är uppåt knappt 4 000 eller runt 4 000 som är döda. Men någonstans där ligger det ju. Och sen är det en del nya smittfall. Ja, man tror ju i och för sig att siffran egentligen är betydligt högre av olika skäl. Du, jag blir såklart nyfiken på hur det går för Oatly under hela den här processen. Liksom, hur blir ni påverkade själva affären? Ja, alltså man ser till försäljning och produktion och försäljning så går det ju fortsatt mycket bra. Inte minst på våra stora marknader, exempelvis USA, men också Kina går ju väldigt bra. Vi har kunnat lansera på Starbucks i hela Kina nu sedan april och intresset är väldigt stort. Där, som på många andra ställen. Har ni ett samarbete med hela Starbucks-kedjan då, eller? Ja, precis. Och jag råkar ju veta att det är många som har hamstrat någonting speciellt här senaste tiden. Ja. Stämmer det, eller? Ja, jag såg faktiskt en amerikansk marknadssida. Kommer inte ihåg vad den heter, men i alla fall. Market Watch, tror jag. Just det. Där de konstaterar att det finns någonting som outperform face masks i USA som folk köper utav, i alla fall i stor utsträckning, fast man även i USA hade då i varje fall i mars rekommendationer att man inte skulle använda face masks. Så köpte folk och hamstrade det. Men det fanns ju någonting som de hamstrade ännu mer och det var ju Oatly då. Det är helt bizarrt. Ja. Jag har en artikel framför mig här också från Los Angeles Times har också skrivit om det här. Att det verkar vara eran, ja, man ser liksom wow no cow på deras första sida där. Ja. Det kunde ni inte ha tänkt er, va? Nej, alltså det är verkligen inte någon product placement. Det har bara blivit så. Det har blivit nästan som en del av den amerikanska kulturen att ha Oatly hemma. Är ni störst där nu eller? I alla era regioner som ni jobbar i? Ja, det tror jag USA är störst nu. Jag är osäker på det. Det växer ju väldigt fort så att det är svårt att säga. Men det är i alla fall en stor och väldigt växande marknad. Men det växer ju också väldigt fort i Asien nu som du förstår. Kina ligger naturligtvis en bra bit efter men de kommer ju med stormsteg. Det växer också i Europa på många ställen mitt i dessa tider. Det var en intressant effekt att folk går och hamstrar och preppar Oatly-mjölk eftersom att det håller så länge också, misstänker jag. Det är väl det då? Ja, det är det. Och sen är det ju, i Amerika har vi ju, kan man säga, haft för vana att inte riktigt kunna leverera de volymer som har varit efterfrågade i varje ögonblick. Eftersom efterfrågan har varit stor och tillväxten väldigt snabb så har vi inte kunnat producera fullt upp. Vi ökar ju produktionen så mycket det någonsin går överallt och bygger fabriker så fort vi hinner med. Men vi har legat lite efter, vilket betyder att många tillfällen så har hyllorna stått tomma i USA. Och man har kunnat köpa
Oatly för enorma priser på Amazon vissa perioder därför att de har varit så efterfrågade. Och det är klart, folk kanske har betraktat det som en investering att ha en massa Oatly hemma. Mm. I varje fall så är man kanske i USA van vid att okej, nu blir det svårt att få tag på saker och ting, då måste vi skynda oss och förse oss med vårt Oatly-behov eftersom det brukar ta slut. Det kan ha bidragit till att man är intresserad. Ja, absolut. Ja. Men ni har möjligheten att förse då marknaden med så mycket som de behöver nu, eller? Inte så mycket som de skulle vilja ha, långt ifrån. Men så mycket vi kan, och vi ökar det så mycket vi kan. De volymerna vi kan, våra producerade volymer, så att vi kan sälja, tillfredsställa marknaden. Vi försöker ju hela tiden göra det, men den marknaden växer också. Ännu fortare verkar det som. Men det är ett problem som kunde ha varit värre, om man säger så. Det är ju en trots allt. Vet vi ju vad vi ska göra, nämligen att producera mer havremjölk. Mm. Jag är jätteglad att du har velat vara med här nu, Rickard. Det var riktigt kul senast och det var trevligt den här gången också. Hoppas att vi det inte blir sista gången. Tack ska du ha, Thomas. Det var mycket trevligt, liksom sista gången, förra gången. Du, är det någonting mer som du tänker på som är viktigt för lyssnarna att tänka på innan vi avslutar det här? Jag tror att i Sverige är folk ändå ganska duktiga på att göra det myndigheterna säger. Så att jag tycker det, när vi är ute så, och rör oss då och då, så är det ju ändå rätt så bra med avstånd mellan folk och så vidare. Så det tycker jag att man ska fortsätta med. Tack ska du ha, och jag är glad att det går bra för dig. Jag är glad att du mår bra och jag är glad att alla du känner mår bra och sådär. Och sen vet jag ju att ni finns i butiker och köpa överallt. Och sen så kan man ju följa era sociala medier, Instagram, Facebook och alla sociala medier och sånt där. Då stänger vi igen för den här gången, om inte det är någonting mer. Tack ska du ha, Thomas. Ha det bra. Hej. Hej, hej. Stort tack för att ni lyssnade, hörni. Är det så att ni uppskattar det här, så får ni jättegärna trycka på prenumerera-knappen, så får ni notiser om nya avsnitt. Är det så att ni verkligen, verkligen uppskattar det här, så rekommendera det gärna till vänner, familj och allihopa på era sociala medier, men även muntligen. Och gå gärna in på podcast-appen och ge oss 5 stjärnor i betyg där och skriv en liten snäll recension. För gör ni det, då kommer fler hitta hit och vi kommer kunna växa den här podden och bjuda in fler sådana här spännande gäster. Glöm inte att morgondagen gästas av piloten och influencern Maria, pilot Maria på Instagram, och Maria Pettersson till vardags, som sitter i karantän i London. Riktigt intressant. Missa inte det avsnittet. Kommer imorgon. Tack för att ni lyssnade. Ha det fett. Ciao.